God kveld. Jeg skal greie fra stort først hva gongten er ved her til Søyan og Jærfond i Byrja i utvist notta. Og at han også til røyndene som mener gøyde fra ble gjørt i utvist notta, så var det så leis at det resulterer i en rapport som ble gjørt, som omtaler alle disse dataene som mener var inne i år, og som så liksom, setter de reglene opp som skulle til for at man kunne bruke gjerdet. Fra 2008 og til 2012 så hendte ikke det store av marknaden. Da fylte man vi kan ikke noe vil si. Og så får man eisen i holdt vi at smuja liksom en lov så leis at det blev tryggt til Taimons for å få seg gjerne hit. Og det var det som den togjen ble brukt på. Og det resulterer i en løkningslov fra mars 2012 om gjerne kjipaner. Og den loven hun gjør for å trygge at kunden skal få en nøktende kjipan. Og det som mener vi er inne i også, at man kommer halta til avstanden når man skal fra til en hål til den neste. Eisen stiller en krøv til han som bor der. Han har til nøy og kunningene som skal til for å borre. Og for han som bjør seg fram at montere og selge hittepumper, at han er før og fyrig at mette om orskutørven som mener eisen var innifra og innipa, og eisen er gusset djupt hålet skal være. Så det är väl gott och vi där vill glädje för vi som nu tar vi det arbetsvis ner är att början är där det som jag fann ju just tog jag att vi har ju ju kilo på ta jag förlösliga och det som blev just här så till och att det jag fann ju som hever eller som grundar life för att man kommer där till som man är kommen nu. Och hvis vi ska ta en stund runt om från 2012 och till nu så er det såleis at vi kom ordentlig gongt, vil jeg sige. Vi var så heldige, vil jeg først nevne, at vi var partere av Taimon Røndarborgen som var gjørt der i 2008. Og vi gjørte faktisk alle uten ene kjipene som ble gjørt i 2008. Og det betyr at vi, Jademik, har kunnet fylt vi alle kjipene som ble gjørt der. Begge i Taimon Nuttjehusen og Sandavaje, Taimon Gommelhusen og Peter Hammer og Tvørere, og några av de större projekten i havnen. Och det har givit oss hålla vitan tar vi så kom ordentlig igång. Det är ett är att man liksom, teoretiskt kan förhjälta sig till men att sitta i praxis hos pumpen av korst hos det av största och slökna och så vidare det har givit oss en ödliga av vitan. Og hvis vi skal tenke det sørste, den som har båret alle hålene som har båret i førjen siden 2008, det er en fele som heter Karlsons blomboring, og det er en svensker som heter Ove Karlsson. Han er alle togene atle at anker skulle ivetekke båringene i førjen, tog at han har noe å gjøre hvis noen prosjekter i Sverige. Det må ikke være den største og nesten den eneste kunden som han har haft, og så jag inte andra visste sig det blev också rönt men då jag inte andra visste sig så hände det att vi i 2000 och nej i april månad i år har stått att fela samma vi i svenska är någon som heter PFR i det och detta fela kommer så framöver att borra fyra i hållen som det vi ska häva och visste det några andra fela som inskör att köpa ett gärdigt håll för att snutja fälla någon och annars lukar krövande som hjärtan inte sätter så vill det kjolande i ästen få att jag. Så det här fälla jag kommer att borra behöver sig fram till att borra i färgen. Här tror jag att det är ett ivligt i vår omlag 100 hål när vi tar görs det här till. Och som du suttja så är det rättliga väl spjatt runt. Vi är då västri och vi är i väster i Bö är vi är i Moa, vi är i Sandavaje, vi är i Nägastan Solöjtene, Tvörer i Kvalpa, Vaje, vi är i Klaxvik, vi är i Baun, Örmund och Skalafjörnen och
og nekk mest hål i havn. Og det som nok så avhørsnes nere til at hver affære vi bor et nytt hål, så får vi faktisk vitan om gosse forholdene i Ero. Til nekker vi at følger litt av noen flavån, til å si at det ikke er lykke forholdene vendevis i vavån som Norrøtjen. Og til det betryggende tjåkene, at vi liksom først og fremst kunne stole oss til det alle røntene som gjør det, men jeg synes at vi kommer rundt alle stedene, og til det var viste å være godt og sundagsgjell alle stedene. Jeg kan helt stort teke et døme om hva man skal huske om, sammen med en eldre hus og en nødt hus. Det første som man skal si, hittir på at man fer inn i en nødt gammel hus og gjør det, er om husen er og egnet til å gjøre det. Det kan være at hittasystemet er for lite. Vi oljeføring som vi alle kjenner, tar er temperaturen omleie, 45 grader, og vi gjør hittas, så skal han være så lav som mulig, og typisk skal han ikke være hakre enn 25 grader. Jo hakre temperaturen må være, lakre verer COP-e og hittapumpene. Da går vi en gammel hus som til at man kjenner orskonuslene, og jeg som mener inn i A, da kan man fære inn og gjøre en hittje etter hvert, hvordan olje i husene er brukt senest til 5 årene, for eksempel, og så kan man mette om hvordan høy en effektivitet oljekjetlen har vært av oljekjetlen, og på den måten kan man si hvordan jeg har kilowattimer av orsk og hittje i husene skulle heve. Så er det områdende at hittepumpen, så vil hun valgt etter hvordan husene bruker orsko, og hvordan stør det er. Til områdende at man ikke vil forstå hittepumpen. Forstår hittepumpen vil ha viser at det vil få en ekst start og stopp. Det er så at du ganger ut i vår livetøyne hittepumpene og effektiviteten. Etter rønten noen, omfremt vil jeg ikke gjøre det, vil så langt den er vår hun valgt. Og så har jeg sintur, jeg dømmer om jeg sintur av økonomi her. Her har jeg sagt at en hus bruker 300 liter. Jeg har brukt en mil oljeprys her på 8 kroner. Det gjør 26.400. Jeg har sagt at husene har gulvfitt radiatorer. Det er faktisk en hus fra virkelig, altså, som vi har målt på. Vi er hittet, vil Nusland være omleg 2100 kWh. Og det så vi en COP opp på en COP upp på 3,6. Det kan vi det var målt COP i äldre hus som upp på över 4, men det kan nästan vara 3,5, så det är ändå immest. Här har vi brukt att döma som heter 3,6. Sparingen per år är omlag 13,000 eller omlag 30%. Som tomfingar regel så plejer vi att säga att sparingen är omlag 30%. Hvis man hickar efter tar man också en äldre hus. Så några måter är att man ska mäta om attitjallstöj. Vi var i Sverige och januari månad och då sa vi några aktörer innan detta ökje. Och där snackade också några om att tar man mäter om detta så är det på en måte skrivet att täcka kjolt järnhet och hål som är part av projekten och avskriva det i vår 15 år tog att kjolt hål hever ui och fyrir sig mer eller mindre oavmärkade livet tog hvis man annars hälter sig till de reglerna som är då. Men jag måste säga kvar man väntar då så kan man så täcka döm här och det är att hvis man sier at hvis det kom den her som brukte seg 300 liter av olje, velger at lærne holdt 200,000 fra bostøven, så koster det 230 kroner om måneden i over 20 år. Og hvis han velger, som kom den her, velger at fortsatt ulønner på hendet maten, så stender han, så hever han 4-5,000 kroner minne etter i orske utreiselen, utan at det koster honom nækka, altså, ut i vår, alltså han ska inte betala några mer, han är en spärring. Och så kan man så självande säga att viss kunden är i tystöv och att han har kanske en part som är en fudging, eller viss man är alla parter som är en fudging, så är det, vill jag mäta att du får en bättre rentabilitet för dina pengar att köra där och att hålla i öarna än här och där banken, viss man är i tystöv.
Men nu tjus är det så läs att här vill jag så säga att Owen sa kvärt så att allt är omlånat i slerhusen väl. Tills Owen sa om man brukar gär hitta om eller om man får ju vi kol för tans skuld. Så det är viktigt att omlånat i slerhusen väl. Och att göra det tött. Här vill jag vid ästen göra det att vi mäter om hur snäck husen kommer att bruka, hur snäck orska ska till. Här har vi inte några här har vi inte några olja med och utfrånka nuslo. Så här färger vi kanske in och hittar på att byggningsstilen är kvärt ovir, för exempel utväggen här vår hur så vindtöjen är att vindtöjen är och kaffe ovir vindtöjen här och så är det. Och tammatan så kunde vi göra mätning av att det ska 6 kilowatt, 8 kilowatt eller vad det ska till att hitta husen upp till 20 grader tandägen till er minus 6-8 grader ut. Hill tar man bitchen nuchus så är det viktigt att man på vägen huxar att dimensionera husen till lågan hitta. Lägre större hitaflatan är för exempel vid golvvärme. Större hitaflatan är i husen lägre pövs temperaturerna vara och minne ska hitapumpan arbeta temperaturen upp och högre vill COP vara. Så då är det upplagt att man huxar om det. Här på samma måte hittar pumpen vid valt den ratta efter nysslene og håller vid just som i de gamla husen att man hittar som sånt tänkt någon. Här har vi så tidigt att döma i nysslene husen som brukar 400 liter olja har vi bara tidigt som ett tilltankt döme. Vi pengon är tvätat till 9200. Vi är hittat vid nysslene vid under 50 kilo så är man 4900 vid en CP på 4,2. Det kan gott vara högre, men det kan också vara lägre. Sparingen är alla 20 kronor, ett land är över 80%. Som tomfrågaregel säger Johanne att vi brukar 80% land gammal hus, och det vill vara näka högre än 20 husen, tog att framlöstemperaturen, temperaturen och hitanläggningen vill vara näka lägre. Näka lägre. Så kan man säga att visst du nu hellre att det är det som vi har tagit som är kvällt är avvärst, och du kan också göra mer vittna. Vad gör man så? Det som vi gör som ofta ser till är att vi tar ett prat, ett järnhittat prat vid kundan, antingen utkademik eller ut i här, du borst. Och det här vill så välnande resultera i att vi kunde bjöda ett komplett till på. Och i det sambandet vill jag nämna att vi just i början på att bjöda en femåra utvikargaranti. Och det här garantiet är att vi är under förutsättning till EU att man har en vilojkalsavtal och frocken från Demik och det här ska det komma till. Men hända den här garantiet som vi har valt för i hållt vi till er simpelt en tog jag vid det blivit så tryggt att visa kipannar som vi har haft sedan 2008 är att vi är inte bänken för att Björn har tryggt. Hon kunde tycka att det är väldigt långt. Det som man gör tar man så har gjort ett konkret tillbå till att man gör en stadsättning kvär ska hålla borras. Där hickar man ett matrikulit till er så och så störst. Och så hickar man ett år att man ska halta typiskt, det ska vara 20 meter mellan hålen, så vi röjner allt vi kunde att halta en avstånd från 20 marsje till hålet på 20 meter som minimum. Annars hickar man ett år här som man är. Det är inte övrigt när man är i en gammal kvarter när en gammal hus är och här man också gänga på kompromis som ja. Som menar vi in i år så var det så en omsökt gjort och sänd till övrande kommun om vår löjve och det här omsökna täcker vi dock av till inte något som kunden fast vid, men det kan omsökt göras som vi sänd till kommunerna som sänder den till Järfange till godkänningar och som sänder den alltså attor till kommunerna och så är hon våtta. Det är en formell sak. Det är inte näka, vi har inte finnit noktande svär än, jag vet inte om det är där och inte. Så vi håller båda och hittar pumpan uppsätt. Och det som är så avvärt är att till nästan det tar i hål över båda vi vita til neivotingen i omkjølt hålet. Og etter borreprotokollen som Meinar var inne i, hun inneholder til data som er ordentlig spennende å vite.
hva slæ hettland la berge, og hvordan jeg liter og her da for eksempel så at jeg vet ikke hva det holdt 20 meter til et eller annet her og holdt og bygg alt det og langer nedre så atter holdt og bygg det vil skape en sirkulasjon og mittel til punktene som så atter gjør holdet nekker bedre enn hvis det ikke var Løkningsloven fra 2012 sier at at han som selger en hittepunkt skal bjøre en lukkalsavtale og hans avtalene det bjøre vi til dem vi tar vi eier skulle gjøre det og vi tar gjøre det eisene Og hentan avtalan, hon mestjer at vi færre ut ane fram åre, vi djøgnen ganga kipanna, og hann hefur trytja at kipannen køyrer optimalt og hefur minimal orskunnøyslo. Det som Henrik var inne i å, vi er sånne nype oppling, det hefur så at det gir vi okkur tamme øvlegan at hvis vi fåa løgn i åre og teltepostadressen av 20 sekundene, så kunne vi fra ene hvor jeg telt og hytter hos kipanen køyrer, og det kan være en fordel hvis kunden relativt lengt vekk fra Torsan, for eksempel. Så det vil gi oss en ære møleger som vi der og nok så spenter på å glære fire. Hette av det, ja. Takk for det.